Välkomna, säger jag till Nelli Laitinen ifrån Svenska litteratursällskapet i Finland och till Taru Koulampi från finna.fi. Ni ska snart få presentera alldeles strax. I will leave the word to you, Taru, and just ask you to introduce yourself and your subject. Thank you. Let me just share my presentation for you. So hello everyone. My name is Taru Koulampi and I work as a planning officer in National Library of Finland. And in there I work in Finna services. And today I'm going to tell you a little bit about FinnaFi and quite a lot about Finna Classroom. And especially I'm focusing on curated materials for schools and the process we have behind it. What have we done in these past few years? So let's go. So FinnaFi is a search service. It gathers materials to a single address. And it's funded by the Ministry of Education and Culture and developed and maintained by the National Library of Finland. And there is almost 17.5 million materials and 2.5 million are freely available online. And this includes literature, pictures, archive materials, sound recordings. So there is a vast selection of different kind of materials. So where does all of this material come from? We provide the platform, FinnaFi, but actually the organizations are the ones that offer all those materials. And we have over 400 material providers. We have libraries, museums, archives, and also other material providers such as Library of Open Educational Resources. I will tell you a little bit about that soon. And these different organizations have different metadata formats. For example, Dublin-Gore, EAD, Forward, Mark21. And this metadata is harvested to shared index. So that is what makes our search functions to work. And for the teacher, FinnaFi is a treasure chest. There you can find almost 1 million pictures with open license. You find over 2,000 open educational resources, and at the moment, 49 curated materials. And what is Finna Classroom then? It's a place inside FinnaFi for teachers. And there you can find all the curated materials. You can also find open educational resources there. As I said, there is over 2,000 of those, but we have handpicked some of the best ones in Finna Classroom so that teachers may find them more easily. And just a few words about these open educational resources. Teachers and organizations may publish their own materials in the Library of Open Educational Resources. And these materials actually have shared metadata format as well. It's called LRMI-FI. And all these materials are Creative Commons licensed. And they are all found in FinnaFi. So if a teacher publishes the material there, it's also foundable in Finna. And this service is also developed by the Ministry of Education and Culture, but also Finnish National Agency for Education. Here you can see some examples from National Audiovisual Institute. And instead of making those curated materials, I'm going to tell you a bit more about, they have decided to publish these open educational resources that are found in FinnaFi.
So let's dive into these curated materials next. They are made by Finnish archives and museums. And the content is based on national core curriculum, and it gives ideas how to use digital cultural heritage and Finnafi search service in teaching and learning. Nelly is here with me today, and she will tell you more about curated materials from the organization's perspective. Then you get the better idea what the curated materials actually are. But I will tell you about the actual process of making them and how that has developed over these last few years. Curated materials have been, you could say, soul of Finna classroom, or the main attraction there, since we launched in 2019. And they still are, although now we have other kind of content there as well. And before the launch, we did end user research that was really focused on the teachers. We knew there is a lot of potential when it comes to teaching and learning and Finnafi. And we wanted to understand what would help those teachers to use Finna more effectively, what kind of hopes and needs they have. At the same time, it was important to do all of this in cooperation with the organizations that actually offer all these materials to Finna and ask their ideas on what kind of content they would like to offer for teachers. And there were workshops with the organizations, and it was clear that they were really wanted to participate, but it was at this point, it was still unclear what the end result would be. So to start with, we had these two aspects. We had the end users, the teachers, that could not find suitable material. And then we had the organizations that really wanted to create suitable material for those teachers. And the third thing we needed was to create a platform and form the process for this content creation. And this all started in 2019 with a pilot program. There were seven organizations, museums and archives, and they created collections together with my colleague, history teacher Ida Vanhainen. And she helped the organizations to see their materials from the teacher's perspective. And this pilot was quite short. It only lasted for 3 to 5 months. And it was supposed to be quite small, but actually, because people were enthusiastic and driven, it actually grew out to be a rather large one. And at the end of it, we had this new website, Finna Classroom, and it had 21 curated materials at that time. They were mainly for history in basic and secondary level education, but there were also content, for example, for teaching art. So what happened in these next few years was that we enhanced the process. We developed the website further and did some usability testing. This is an ongoing process. We do this all the time. And from year to year and little by little, we are trying to make the website more usable and the content creation process smoother for the organizations. At the end of this year, we will have 56 curated materials made by 32 organizations. So what is next is that we need to do make our tools better, and this is something we are developing at the moment, and for hopefully during the next year the organizations are able to use more sophisticated tool to create these curated materials for schools. And what is the role of Finna Services in all of this? What is my job and my role? My
My role is to help the organizations with their curated materials, whatever help they may need. And of course, we provide the platform. We have created this webpage, Finna Classroom, and we maintain it and develop it together with the organizations. And we welcome all the organizations that bring their materials to Finna to participate in the Finna Classroom as well. And also we have created the process for the content creation. For example, this particular year, 2022, there has been two possibilities to participate, one in spring and one in autumn. And I have meetings with the organizations. In the beginning, we go through the process, we look at the schedule and the guidelines and learn to use the tool. And then we meet again in the middle of the process and we discuss the content they have created. I may offer them some tips from the teacher's or user's perspective, and eventually we will publish new materials on the website. And I think the best part is when organizations see each other's processes and they may get ideas from each other. I think that's the most valuable moment in these meetings. There has also been cooperation between the organizations. So one curated material might be a joint effort from two to three different organizations. And at the moment, we have a little bit bigger role than was originally thought in the beginning. But the goal is that organizations could be more autonomous in the process and with the publishing. And this will hopefully happen when we have better tools that are easier to use and the amount of manual work that we are doing at the moment decreases. One thing I have to tell you a little bit about is that we also form the guidelines and instructions for these materials. And some of them are like best practices. So we might recommend certain solutions and show good examples from previously made materials, but some of them are mandatory. For example, organizations must produce the curated material in Finnish and in Swedish. And also from the very beginning, it was important that the themes in curated collections would be based on national core curriculum. We just got feedback on this on our last usability testing. And this is something teachers really value, the fact that someone has thought what they actually are teaching in the classrooms. And this and the themes in the curated materials are linked because the baseline is the same. The national core curriculum is there. I give you one example. For example, in basic education, if you are teaching history in Finland in lower grades, the timeline goes from prehistory to French Revolution in 1789. So that needs to be taken into consideration when deciding the right target group for the material. For example, you cannot make a history collection about 1960s for lower grades. And it's also mandatory to write down the goal. So you really need to think what is the core of learning when someone is using the material in the classroom. And some organizations have said that this actually has helped them a lot to focus on the right things when they are creating the material. Here are some statistics. I already told you how the number of organizations and curated materials has increased over the years, but here you can see the growth yourself. And then there is page views. The number you see here is all the page views in curated materials combined. In 2020, we had 21,000 views, and last year, almost 30,000.
And I just looked statistics a few weeks ago, and unfortunately we won't reach the numbers we had last year, but we will probably be somewhere similar to 2020. COVID is definitely one factor in this, because school has have been more or less back to normal this year. And the actual need for digital materials is probably a bit smaller. And I would think that in addition, there were a huge number of new materials last year, and therefore there was a lot of marketing as well. What is best when it comes to marketing this is that this is where joint efforts really pay off. We do marketing on our behalf, but organizations do their own marketing as well. And some organizations, they have organized webinars for teachers to introduce their collections to them. So there are many possibilities to reach teacher when the curated collection or the curated materials are published. I want to say a few things about usage rights, because this is a really difficult subject for the end users. And in Finna, we have different kinds of usage rights. We have public domain, we have creative commons, and we have rights statements. And I have been educating teachers about these things for these last few years. And we have been talking about what they should take into consideration when they, for example, use pictures in their own learning materials that has, for example, Creative Commons license. And one question that always comes up is, how can I use this material? Can I use it? And if I use it, will I do it right? So we need to make sure we do our best with metadata, user interface, and with our instructions, so that this would be clear as possible. For example, if there is material that is under some kind of restrictions, we need to tell it clearly. The clarity helps the user, and more clear we are with the materials, it's easier for the end user to use them. And as I put here, I think the longest road. The road is long, but we'll get better little by little. We all need continuous learning and patience and cooperation to make this better little by little. To wrap this all up, I think these are all quite self-evident, but still important. I think it's vital to understand end users. Teachers are hard to reach, at least in my experience, so we need to use all the opportunities we have to listen to their ideas or get their feedback. And when we create the material, it's useful to show it to someone who is actually supposed to use it as early as possible. And of course, continuous learning again. My background is in teaching, so I really love to learn, and especially I love to learn from my mistakes. And taking baby steps. When creating content, it does not have to be massive in the beginning. We can do something small for a small target group and then enhance it and make it bigger or larger little by little. And I could talk about this a lot, because I cannot stress enough the importance of the discussion of the right target group. Often those curated collections that have more narrow target group actually work the best, because then the right teachers will find it and it's really created for their needs. And finally, using the power of cooperation and co-creation, sharing the best practices. We would not have Finna Classroom without our amazing organizations and their ideas and enthusiasm. And of course, we need the end users as well. We need the teachers that we are making this all for. I will check the time. If I have a few minutes left, I can show the Finna Fi shortly.
So here, this is just a sneak peek, so you can find more content yourself. But here is finna.fi. You can use a search term and try the search yourself. I'm not going to do it now. But here, let's change the language to Swedish. It's better that way. Here you go. Here you can find all the open educational resources if you click here. And here is Finna Classroom. Let's go and check that out. Here is the front page. You find some examples here. And here are some open educational resources. For example, in basic education, the titles might be in Finnish, but the actual material should be in Swedish in all of these. And here are the curated materials. For example, if you choose again, basic education and the lower grades, you can see the subjects over the picture in more detail. So you see what the target group is. Let's check this Skolani Bilder a little closely. So here is the information the organization has written about the subject. And here are all the details about the curriculum and also the goal I was talking about. It's all written in here. And then there is also these assignment ideas in all of these curated materials. Most of the collections, they include pictures, but we have some that also include texts, videos, sounds, maps, but the pictures are definitely the most common type there is. So this was all from me at this point. So now, Nelly, will you tell more about from the organization's point of view? Tack Taru, det var alldeles utmärkt. Jag ska försöka dela skärm här nu först. Ett ögonblick. Aha. Och där kom min e-post fram. Där. Ser ni det här nu? Grön. Bra. Jag ska alltså berätta lite om vår andel i det här samarbetet och vår synvinkel också. Vi är alltså en av de 400 organisationer som har sitt material i Finna. Och en av de 32 som också producerar pedagogiskt innehåll för Finna Classroom. Och vi är också den enda helt svenskspråkiga innehållsleverantören eller organisationen. Och Svenska litteratursällskapet i Finland, eller SLS, grundades 1885 i Helsingfors. Och det är ett vetenskapligt samfund med syfte att samla in, bevara och sprida kunskap om den svenska kulturen i Finland. Vi har ett arkiv och ett bibliotek. Vi ger ut böcker, skivor och olika e-utgåvor. Vi bedriver forskning och delar ut understöd genom pris och stipendier. Och i SLS-arkiv finns det då arkivmaterial specifikt om den finlandssvenska kulturen. Och vi har några kärnområden som verksamheten kretsar kring. Och det är historia och litteraturhistoria, svenska språket, samhällsvetenskaper, traditionsvetenskaper och folkmusik. Och basen för hela verksamheten utgörs av donationer. SLS äger och förvaltar cirka 600 fonder. Och vi har verksamhet i Helsingfors och Vasa. Skolan är en prioriterad målgrupp för SLS sedan flera år tillbaka. Och jag säger några ord om den arkivpedagogik som nu har pågått i 12 års tid. Vi har både digitala och analoga helheter. Den första lanserades 2010 och det var en så kallad arkivväska. Som handlar om skolans och samhällets utveckling under 1900-talet. Sen gav vi ut en bok, Krigets barn, som handlar om
vinter- och fortsättningskriget ur barnets perspektiv. Sen 2016 så har vi också samarbetat digitalt med Schildts och Söderströms läromedelsförlag, främst då med källor för deras digitala läromedel. 2017 så gav vi ut en ny bok, den var helt tvåspråkig, finsk, svensk om inbördeskriget. 2019 lanserade vi ett sånt här praktiskt workshopkoncept för gymnasier. Och sen 2019 har vi alltså också samarbete digitalt med Finna Classroom. SLS har 6 helheter i Finna Classroom och ett 7 under arbete. Och jag säger alldeles kort om vad det har handlat om. Vi har ett paket som handlar om poeten Edith Södergran. Och det består av 4 olika delar. Och de här 4 delarna riktar sig också till 4 olika läroämnen. Delen om hennes skoltid och flerspråkighet i Sankt Petersburg riktar sig i första hand till läroämnet historia. Delen om henne som poet riktar sig till modersmål och litteratur. Delen om sanatorieliv riktar sig till hälsokunskap. Och Ediths värld som består av hennes egna fotografier riktar sig till bildkonst. Alla de här riktar sig också förstås till läroämnet historia. Sen har vi ett paket som heter stadsmiljö i förändring. Och det riktar sig i första hand till geografi. Och där har vi då bilder från Helsingfors och Vasa förra nu. Jag tänkte visa det lite senare. Lyssna på dialekter och talspråk är ett ganska unikt materialpaket eftersom det är det enda materialpaketet som består av ljud. Och där har vi då korta klipp, inspelningar av svenska dialekter i Finland. Det tänkte jag också visa för er lite senare. Och det riktar sig till modersmål och litteratur och också svenska som andraspråk, till exempel då i finska skolor. Sen har vi ett paket som heter Leka från förr som riktar sig till gymnastik. Det handlar om idrottslekar och det riktar sig också till yrkesutbildningen inom idrott. Veterinären Bernhard Åströms liv på det tidiga 1900-talet är ett exempel på borgerligt liv. Det riktar sig till historia liksom också paketet om skyddskårarnas verksamhet i Finland. Under arbete har vi då det här 7 paketet som ska bli färdigt i december som heter Platser i vår närmiljö som kommer att handla om inofficiella namn på platser och riktar sig till modersmål och litteratur. Det finns förstås en massa fördelar med att samarbeta och jag tänkte lista några klara fördelar. För det första så ger det här samarbetet nationell och internationell synlighet åt organisationen och dess samlingar, alltså materialet i sig, får stor synlighet både i Finland och utanför Finlands gränser. Sen är det för arkivens del en klar fördel att kunna samverka museer och bibliotek eftersom man i skolan ofta är bekant med museer och bibliotek, men man kommer liksom inte att tänka på att arkiven också skulle kunna bidra med någonting. Så det är ett bra sammanhang för arkivet. Sen är det ju förstås jättefint och lyxigt att det finns en gemensam plattform som sköts av en personal som har kunskap om efterfrågade innehåll och materialtyper och som också samarbetar med lärare. På det sättet så behöver vi ju inte själva hålla koll på det utan som Taru berättar så har de full koll på den biten där. Sen är det också en bra sak att alla innehållsproducenter är experter på sitt eget kulturarv. Det är ju vi som jobbar med det som också hittar de där pärlorna i samlingarna. Plus att vi känner till det här om rättigheter och vi kan det här med metadata så att i det stora hela så håller de här helheterna en ganska hög nivå. Sen är det också en positiv sak att vi samarbetar över språkgränserna för det ger också synlighet åt det svenska i Finland som tenderar att ofta hamna lite i skymundan. Så det är en väldigt
trevlig sak att det här är ett tvåspråkigt samarbete. Och sen når vi ut till alla skolor i Finland. Både de finska och de svenska. Några korta konstateranden om vad det har hänt inom det arkivpedagogiska fältet under drygt 10 år eller 12 för att vara exakt. Det har hänt några saker här på SLS åtminstone som kan sammanfattas så här. Från att vi jobbar ensamma med det här så har vi övergått till samarbeten av olika typer. Vi har också blivit mer specifika när det gäller målgruppen. Alltså i början så gjorde vi helheter för hela årskurser, till exempel årskurs 8. Sen övergick vi till att snäva in det till en viss kurs, till exempel läroämnet historia. Men nu för tiden så är vi faktiskt inriktade på vissa specifika moduler inom dessa kurser. Alltså en modul till exempel inom läroämnet historia. Vi har gått från att vara analoga till digitala. Och vi har också gått från att bara handskas med text och bild till att göra helheter som är multimodala, det vill säga de kan innehålla ljud eller film också. Och det är också efterfrågat i skolan i synnerhet att det ska vara så här. Vi har gått från större helheter till mindre helheter. Vi har gått från enspråkiga helheter till tvåspråkiga helheter och rent av flerspråkiga helheter. I synnerhet på engelskan. Och sen har vi gått från arkivmiljön till ABM-miljön. Det här har hänt inom arkivpedagogiken. Och nu hoppar jag ut ur min presentation och så går jag in här på Finna Classroom. Och sen ska jag också dela ljud. Så där. Jag tänkte börja med att visa ett materialpaket. Här är ju allt möjligt som ni ser, allt från textilkonst till, från TikTok till textmeddelanden och upphovsrätten och piratism och allt möjligt, regnbågsliv, Yrjö Saarinen, en känd konstnär och så vidare. Här finns verkligen allt möjligt att botanisera bland. Men jag tänkte börja med att visa den här stadsmiljöförändring som är en av SLS helheter. Och här, det börjar då med en sån här liten introduktionstext, vad som är intressant med det här temat. Och sen beskrivs också innehållet lite, att det består av två paket, Helsingfors förr och nu, som riktar sig till historia och geografi, och sen Vasa förr och nu för högstadiet i kursen historia och geografi. Så beskrivs det också lite vem som har tagit de här bilderna. I paketet om Helsingfors är det alltså frågan om bilder från samma plats med 100 års mellanrum. Och i det här paketet om Vasa handlar det om det där samma platser med 50 års mellanrum. Och så har vi då ganska specifika krav här på oss som producerar det här innehållet. Här har vi då läroämnet historia och sen två specifika moduler där det här paketet passar in. Välfärdssamhällets uppbyggnad och industrisamhällets uppkomst och utveckling. Och sen inom geografi på motsvarande sätt två specifika moduler. Sen har vi också skrivit in här vilken kompetens som stärks genom det här paketet och framförallt då målet. Varför vill vi göra det här? Vad är det vi egentligen vill få dem att lära sig? Handleder eleverna att iaktta förändringar i stadsbilden och hjälper dem att se dem. Orsakerna till förändringarna kan kopplas både till geografi, stadsplanering och till historia, samhällsutveckling och så vidare. Och då kan vi ju ta en titt på det här själva materialet också alldeles kort. Här ser vi då Senatstorget för 100 år sedan. Finland hörde ju till det där, eller lite mer än 100 år sedan, om det är i början av 1900-talet så hörde ju Finland till Ryssland fram till 1917. Så här ser vi då
ryska kosacker på senatstorget. Och aha, nu måste jag flytta er för att komma vidare. Och så ser vi samma by då 100 år senare. Det är mest turister på det här samma torget. Så har vi en by här från Salutorget. Här kan man lägga märke till alla möjliga saker. Till exempel kejsarinnans sten där i mitten. Och så har vi det här gamla huset här i hörnet. Man kan lägga märke förstås till klädsel. Man kan lägga märke till att här finns två sådana mindre byggnader som inte finns kvar mera. Man kan lägga märke till hur båtarna ser ut och hur kajen ser ut. Och så går och hoppar man i tiden 100 år framåt. Och vad har hänt då? Då ser det ut så här. Där ser vi kejsarinnans sten fortfarande. Men det här huset har blivit ett modernt Alvar Aaltos hus. Kajen har fått sådana här tjocka bildäck där. Det säger kanske någonting om båtarnas storlek och motorer. Här är ett elektriskt virvar, där är en soptunna, här är ett elskåp. Man kan hitta allt möjligt som skvallrar om samhällets utveckling här. Så har vi en bild av Havis Amanda och kan konstatera att Havis Amandas miljö ser ganska likadan ut som tidigare. Och så har vi några bilder från Vasa, här är ett hus i Vasa. På hovrättsesplanaden 11 och 50 år senare ser det ganska likadant ut. Går man tillbaka ser man att träden har vuxit avsevärt där. Ja, var och en som är intresserad kan alldeles själv gå in där på Finna Classroom och titta på. De där ljudklippen är helt roliga för att det är inspelade dialekter från olika, alltså svenska dialekter från olika ställen i Finland. Och de låter ju väldigt olika. Så att gå själva in och botanisera. Men tack för mig.